Det här är Milén. I den här videon kommer jag visa hur det ser ut i mitt medlemskap, Braverdogs målcirkel. Och just nu är jag inloggad via min webbläsare. Och då ser det ut så här, just nu. Så jag står just nu på den här som heter Allt som händer, vilket är ett kalendarium, en kalender över uppkommande möten som man har tillgång till, det vill säga, jag ser ju Trygg ensam-programmets möte här men om inte du går Trygg ensam-programmet så kommer inte du se det mötet. Så man ser bara det man har tillgång till, så att säga. Hela flödet här uppe, högst upp till vänster, där ser man liksom allt som sägs, skrivs av olika personer i olika delar. Och vi har ett gäng olika avdelningar kan vi säga. Här i det här hela flödet ser man allt som man liksom kan se. Men om vi tittar här till vänster så står det allmänt. Och om man öppnar den så är det bland annat så här funkar målcirkeln. Där finner man information, praktisk information, medlemsförmåner. Där finner man information om saker och ting som du har tillgång till som medlem. Praktisk information, där samlar vi administrativa saker. Och nu sa det pling, vilket innebar att någon <skrev>, skrev någonting eller taggade mig någonting här inne. Och då ser man en notis här uppe i det högra hörnet. Och naturligtvis kan man ställa in sina notisinställningar hur man vill och det gör man inne på Personal settings här. Där också där du uppdaterar din egen bild och skriver lite om dig själv och så. Um, hjälp och Inspo har vi en avdelning som heter och här, målcirkelns bibliotek. Där finner du allt, alla våra föreläsningar som vi har haft inspelade. Du kan se och söka efter vissa saker i våra frågestunder, till exempel om jag ställer mig, ser du högst här uppe, står det en ruta Search, se och sök i frågestunder. Då kan jag skriva till exempel MATT för mattträning. och så kan jag välja posts. Um, då finner jag alla platser i våra tidigare frågestunder där vi har diskuterat mattträning. Om jag skriver resurs för resursförsvar så finner jag de platserna som vi har diskuterat det. Och då kan jag liksom gå in i den frågestunden och um, vi har delat upp frågestunden i kapitel så om man klickar på ett kapitel här så kan man se, att ah, där är ju resursförsvar och det är det enda jag vill um, lyssna på eller titta på idag och då kan man hoppa dit så att du inte behöver se hela den här timmen om du inte vill. Um, vi har ett antal lektioner i biblioteket också som är uppdelade på olika ämnen som du ser här. Um, och det kan ju såklart tillkomma nya ämnen om vi märker att det finns ett behov av det. Se Trygg Ensam, Möten och videos den har man bara tillgång till om man har gått Trygg ensam-programmet eller går Trygg ensam-programmet. Samma gäller kurscirklar. Om du går Trygg ensam eller har gått så har du tillgång till just den cirkeln eller ljudrädsla och så vidare. Vi har en liten avdelning för poddar, för vi har ju faktiskt en egen medlemspodd och vi har, jag har ju Braver dogs podden också och sen kan man här, klicka här längst ner för att gå till kursplattformen där allt kursmaterial ligger. Så det är som alltid lite så här när man första gången tittar in i någonting, wow! Man känner inte igen sig, man har inte varit här förut, så det kan ju ta lite tid innan man känner sig helt bekant med alla olika delar. Men egentligen är det som Lite grann som Facebook fast en bättre tycker jag, för att jag tycker det blir mer överskådligt och vi har ingen reklam. Utan här inne är det bara vårt material. Så det var en liten översikt av målcirkeln. En sak som kan vara bra att veta är att om du använder en digital kalender så kan du lägga till de här evenemangen i din digitala kalender. Så det, kan vara, det är någonting jag gör i alla fall, så jag synkar mina kalendrar. Och eh, du kan kolla liksom framåt och se vad som, vad som finns och vad som händer. Så hoppas du finner det du letar efter och gör du inte det så ställer du bara en fråga till mig.